Varmt välkommen ska du vara till sommargudstjänst 11 juni, juli här i Hjortensbergskyrkan i Nyköping. Så roligt att du är med oss var du än befinner dig. Pelle Rostad heter jag. Jag är en av pastorerna här i församlingen. Och så gott att få fira den här gudstjänsten tillsammans. Jag vill börja med att läsa ifrån psalm 95. Kom, låt oss falla ner och tillbe. Kom, låt oss jubla till Herrens ära och hylla vår klippa, vår räddning. Låt oss träda fram inför honom och tacka honom och hylla honom med sång och spel. För en stor Gud är Herren, en stor konung över alla gudar. I hans hand är jordens djup och bergens toppar är hans. Hans är havet som han har gjort och fasta landet som hans händer har format. Kom, låt oss falla ner och tillbe. Knäböja inför Herren, vår skapare. För vi är hans Gud och ty han är vår Gud och vi är hans folk, fåren i hans jord. Jag skulle vilja börja den här gudstjänsten bara med att påminna om den tidlösa kallelsen som Gud som Gud ger till oss. Att Gud vill kalla oss att tillbe, att komma inför honom. Det finns ett kom som har gått ut i många tusen år och som går ut idag också nu. Som du får svara på, som du är välkommen till. Det är också ett kom som Jesus ger. Kom och följ mig. Temat idag är efterföljelse. Det är så att vi är inne i en gudstjänstserie om just det kristna livet. Och vi kommer under sommaren här att följa kyrkåret som handlar om trefaldighetstiden där just det kristna livet står i fokus under sommaren. Så känn dig välkommen och kom också på Guds kallelse till att fira den här gudstjänsten tillsammans. Låt oss få be tillsammans. Jesus Kristus, tack för din inbjudan att få följa dig, att få komma inför dig den här morgonen och fira gudstjänst tillsammans. Tack för att du leder oss närmare vår Herre. Tack för att du också samlar oss som är utspridda på olika platser. Tack för din heliga ande som enar oss och som fyller oss med din kraft. Jag ber Herre för den här gudstjänsten och vi lägger den i dina välsignade händer. I Jesu namn. Amen. Jag älskar dig, för din nåd ska aldrig svika. Alla dagar är jag buren i din hand. Från den stunden då jag vaknar till jag lägger mig igen vill jag sjunga om din godhet. Min Gud, för du har alltid varit trofast. Ja, du har alltid varit god, så god. Så länge jag har kraft att andas ska jag sjunga om din godhet. Lett mig genom elden. Men natten var du ändå alltid nära. Du är min gode fader. Du
är min bästa vän. Jag har levt din godhet, min Gud. För du har alltid varit trofast. Att du har alltid varit god, så kraft att andas, ska jag sjunga din godhet, min Gud. Din godhet ska följa mig, ska följa efter mig. Din godhet ska följa mig, ska följa efter mig. Och med allt jag är, allt jag har, mitt liv ska ära dig. Din godhet ska följa mig, ska följa efter mig. Din godhet ska följa mig, ska följa efter mig. Din godhet ska följa mig, ska följa efter mig. Med allt jag är och med allt jag har, mitt liv ska ära dig. Din godhet ska följa mig, ska följa efter mig. För du har alltid varit trofast. Och du har alltid varit god, så god. Så länge jag har kraft att andas, ska jag sjunga din godhet, min Gud. Ska jag sjunga din godhet, min Gud. Vi ska alldeles strax göra en insamling. Innan vi får därefter höra en predikan. Temat är ju efterföljelse. Och titeln på den här predikan är att följa Jesus. Predikant är en av Karins och mina bästa vänner, Hope Piper. Hon går bibelskola väst just nu i Göteborg, och jag har haft förmånen att få följa henne under ett antal år. Det har varit en förmån för mig att få följa henne under hennes stapplande steg i början i sin efterföljelse av Jesus. Att få vara med och döpa henne till Kristus och se henne utvecklas som lärjunge. Jag har sett hennes andliga gåvor växa fram, utvecklas och blomma ut. Och nu när hon avslutar sin bibelskoleår på Bibelskola Väst, så är det ju en fantastisk förmån för mig att få sitta och lyssna till henne predika. Det är det som är häftigt med Guds rike, att vi får se det som sås, växa, ge liv, utvecklas, blomma ut och sen ge skörd i Guds rike. Det är en fantastisk erfarenhet, och det ska bli gott att höra henne predika. I den bibeltext som finns för dagen så är psalm 15 också en av dem. Och där ställer David frågan, vem får följa Gud? Vem får gästa Gud? Vem är välkommen till Guds tempel? Vi läser. Herre, vem får gästa ditt tält? Vem får bo på ditt heliga berg? Den som lever oförvitligt och gör det rätta och är sann i tal och tanke. Den som inte går med förtal, inte vållar sin nästa skada, inte smädar sin granne. Den som föraktar den förkastlige
men ära dem som fruktar Herren. Den som håller sin ed fast det står honom dyrt. Den som inte ger lån mot ränta och inte kan mutas att fälla en oskyldig. Den som handlar så står alltid trygg. En del av bibeltexterna för dagen. Vi ska göra en insamling. Du har möjligheten att vara med. Det finns möjlighet att ge med Swish. Det finns ett Swish-nummer som går till Hjortensbergskyrkan om det är den församlingen där du tillhör. Eller också den kyrkan som vi samarbetar med här under våren och sommaren, så är det Skälbykyrkan i Runtuna, och du har möjlighet att ge också till ett Swish-nummer där. Vi ber att Gud ska välsigna din gåva. Så var med och ge när vi sjunger En vänlig grönskas rika dräkt tillsammans, denna sommarsalm. Som Pelle har redan berättat och tog min introduktion där. Jag är då Hope Piper och jag är här bara under helgen och fått äran att få predika. Om det kan kallas det när man övar. Ja, jag är student på Bibelskola Väst i Göteborg och det var ett års studie som tyvärr dras mot sitt slut. Vilket är synd, för det har varit en fantastiskt år. Jag kan starkt rekommendera att plugga på bibelskola. Att jag har praktik just här i er församling är tack vare Pelle och hans familj som har varit goda vänner och mentorer till mig. Men det ska jag inte prata om, för det blir lite för känsligt. Så, vi kan väl börja med att bara be snabbt, vilket jag vet att ni redan har gjort. Men vi tar det en gång till, det kan aldrig bli fel. Himmelska fader, jag ber att du leder det som ska sägas.
att det som är från dig får ta rot och det som inte är från dig får försvinna ur minnet. Jag tackar att du är med oss alla. I Jesu namn. Amen. Kort och gott. Titeln för det, var att följa Jesus. Och i förberedelserna så läste jag bibeltexterna som jag skulle basera det på. Jag ska vara helt ärlig, jag ångrade direkt att jag läste dem. Temat att följa Jesus kände jag direkt, yes, det här kan jag definitivt slänga ihop något och blir säkert något bra, något vettigt. Men sen efter jag hade läst texterna så kände jag, oj, ska det handla om helighet? Vem är jag för att prata om helighet? Sen tror jag inte att det är någon som tänker, yes, jag är kung på helighet. Så jag får bara köra på. Sen handlar det inte om mig, som tur är. Och även om det är obekvämt att prata om hur oheliga vi är, jag i alla fall, så är det med i Guds ord av en anledning. Och när man har hängt lite i texterna så kan man ändå känna sig hoppfull. Eller jag hoppas att det är det ni känner efter också. Jag tänker att jag börjar med roten till hela vår tro. Jesus, det är väldigt bra att börja där. Vad är det som Jesus har gjort? Praktiskt så levde han ett bra liv där han lärde ut mycket, helade många, dog på korset, uppstod igen. Men för att förstå vad han har egentligen gjort så är vi tvungen att gå tillbaka i Bibeln. Man skulle kunna börja från början. Gud skapade världen. Eftersom Gud är kärlek och relation så skapar han människan för att ha relation med. Syndafallet sker och Gud som är helig kan inte ha relationen med människan som var tänkt. Människan har blivit orena i synd. Och därefter ser vi många berättelser som visar på hur långt borta människan är från helighet. Och vi ser vidare hur Gud väljer Abraham för att vara stamfader till Guds folk. Och sedan väljer han Mose för att rädda Guds folk ur Egypten. Och det är så långt vi har kommit i berättelsen när vi hoppar in i första bibeltexten för idag. Tredje Mosebok kapitel 19, vers 1-2 och vers 13-18. Där Gud talar med Mose om hur hans valde folk ska leva. Och det står så här. Herren talade till Mose. Säg till Israels hela menighet. Ni ska vara heliga, ty jag, Herren, er Gud, är helig. Du ska inte tilltvinga dig något av din nästa eller beröva honom något. Du ska inte hålla inne arbetarens lön över natten. Du ska inte förbanna en döv och inte lägga något i vägen för en blind så att han faller. Du ska frukta din Gud. Jag är Herren. Ni ska inte handla orätt när ni dömer. Ni ska varken gynna den fattiga eller ta parti för den rika. Rättvis ska du döma din landsman. Och du ska inte gå med förtal bland dina bröder. Och du ska inte stå din nästa efter livet. Jag är Herren. Du ska inte bära agg mot din landsman utan tillrättavisa honom. Så att du inte för hans skull drar skuld över dig. Du ska inte ta hämnd och inte hysa vrede mot någon i ditt folk. Utan du ska älska din nästa som dig själv. Jag är Herren. Guds instruktion är väldigt tydlig. Ni ska vara heliga, ty jag, Herren, er Gud, är helig. Efter detta kommer många bud och lagar. 613 stycken totalt. Och innan jag hade grävt lite djupare i Bibeln så hade jag ju väldigt svårt för just det här antalet av lag och bud och den här stränga sidan av Gud. Men nu har jag förstått, Gud är helig och vill ha relation med oss. Och för att kunna ha den relationen så behövs de här lagarna. Det de gör är att de tydliggör distansen mellan oss och Gud. Men också att i hans kärlek så ger han oss ett sätt att ändå vara nära honom. Lagen och buden fanns inte endast till för att människor skulle kunna vara nära Guds tempel. Det fanns också till för att visa att Guds folk var avskilda från världen. Det fanns moraliska bud som
döda inte, men också sånt som handlade om samhället. Som till exempel i vers 9 av samma kapitel där det står: när ni bärgar skörden i ert land ska du inte skörda till den yttersta kanten av åken och inte plocka upp ströaxeln efter din skörd. Inte heller i din vingård ska du göra någon efterskörd, och det druvor som har fallit av din vingård ska du inte plocka upp. Du ska lämna detta kvar åt den fattige och åt främlingen. Jag är Herren, er Gud. Genom alla lagar och bud visar Gud på hur ett folk som har varit valt av honom skulle se annorlunda ut, skulle gå emot det själviska drivet som finns i världen och kunna ha relation med honom. Därefter i Bibeln så ser vi hur gång på gång Guds folk klarar inte riktigt av att följa alla dessa bud. Deras hjärtan är för hårda. Vi hoppar fram till nästa text, vilket är Matteus evangeliets 5:e kapitel, vers 20-26, där Jesus säger så här: jag säger er att om inte er rättfärdighet överträffar de skriftlärdes och fariseernas, så kommer ni inte in i himmelriket. Ni har hört att det har blivit sagt till fäderna: du ska inte dräpa. Den som dräper undgår inte sin dom. Men jag säger er, den som blir vred på sin broder undgår inte sin dom. Den som okväder sin broder undgår inte att ställas inför rådet. Och den som förbannar honom undgår inte helvetets eld. Om du bär fram din gåva till offeraltret och där kommer ihåg att din broder har något otalt med dig, så låt din gåva ligga framför altret och gå först och försona dig med honom. Kom sedan tillbaka och bär fram din gåva. Skynda dig att komma överens med din motpart medan ni ännu är på väg, så att han inte överlämnar dig åt domaren, och domaren lämnar åt vakten och du sätts i fängelse. Sannerligen, du slipper inte ut förrän du har betalt till sista öret. Jesus visar vikten av våra hjärtats inblandning. Vi ska verkligen älska vår nästa. Vi ska skynda oss för att vara försonade med varandra. Jesus hänvisar till lagen och visar på just hur djupt ner i våra liv lagen var tänkt att komma. Det skulle beröra våra liv i det praktiska och det känslomässiga, på djupet. Jesu ord visar på hur stort allvar det tas. Den som hatar sin bror undgår inte helvetets eld. När vi läser hur Guds folk hade svårt med de 613 buden, så kan vi se avståndet mellan vår syndiga natur och Guds helighet. Här i Matteus 5 så ser vi hur viktigt vår hjärtats inställning är för vår relation med Gud och med andra. Både tredje Mosebok och Matteus evangeliet 5 visar oss hur långt ifrån heliga vi är när vi är i oss själva. Sista texten från kyrkoårets texter är från första Petrusbrevets 1:a kapitel. Där möter vi ett annat budskap, en av hopp och liv. Ett av hopp och liv. Petrus påminner mottagarna om deras fantastiska framtida arv som de har fått tack vare Jesus Kristus. Han påminner om att svårigheter kommer och att motgångar kommer, men att deras tro stärks genom motgångar och att man ska verkligen jubla över frälsningen. Men han påminner också om just helighet. I första Petrusbrevet 1, vers 13-16 så står det så här: var därför beredda att bryta upp och håll er vakna. Sätt allt ert hopp till den nåd som kommer till er del när Jesus Kristus uppenbaras. Ni är lydnadens barn. Låt er inte styras av det begär som behärskade er medan ni ännu var okunniga. Lev ett alltigenom heligt liv, liksom han som har kallat er är helig. Det står ju skrivet: ni ska vara heliga, ty jag är helig. Petrus citerar tredje Mosebok: var heliga. Men han påpekar att det här kommer efter en uppmuntran om att tänka på gåvan som vi har fått. Det är gensvar
till goda gåvan som vi har fått i Jesus, som vi ska leva ett heligt liv. Inte endast som ett lag, utan som ett kärleksfullt agerande. Jesus vill motivera till heligt levande genom att påminna om vad som väntar i evigheten. Det står att man ska sätta allt hopp till den. Alltså 100% av det du hoppar på ska vara i Jesus. Du ska hoppas på Jesus. Du ska tänka på gåvan som kommer. Tänk på en evighet med Gud. För när man tänker på det så vill man lyda. Inte utav tvång men utav tacksamhet. Var därför beredd att bryta upp. Detta är en call to action. Alltså den kallar oss in i agerande. Håll er vakna. Var medveten. Redo. Var medveten om att detta är inte ditt eviga hem. Du kommer att möta prövningar. Och Gud är med oss i dem. Och prövningar kan göra ont. Men det är inte för evigt. Mitt hopp, vårt hopp, är i Jesus. Det sägs att en bra idrottsperson visualiserar vinsten innan den agerar. Den lever sig in i varje drag, varje andning, vinklarna som den ska hålla till. En strategisk spelare ser många drag framåt och förväntar sig bakslag och agerar därefter. En soldat går ut i strid väl utbildad och väl förberedd med automatiska responser redo i sina muskler. Låt oss leva ut vårt eviga hopp på liknande sätt. Visualisera ett liv med Jesus. Förutse prövningar. Träna våra automatiska responser så när dessa prövningar kommer så vet vi hur vi ska agera. Saker i livet kan orsaka stress och kanske oro om ekonomin eller annat. Men det kan inte förändra hoppet om en evighet med Jesus. Det kan inte röra det. Det står, var helig. Det är ord som vi ska lyda. Vi lever i ett kött som inte vill lyda Gud. Men för att vara lärjunge till Jesus så måste jag säga nej till några saker som min kropp vill ha. Utan att alltid kunna förstå varför. Det är för att jag är åtskild. Som Guds barn så är jag en av hans folk. Jag är en produkt av en väldigt dyr frälsning. Jag lever för honom. Och då vill jag leva heligt. Jag känner mig inte tvungen till det. Eftersom jag ser vad Jesus har gjort för mig. På riktigt för mig. Hans offrande ger mig ett evigt liv. Jag vill vara helig i lydnad och i gensvar på frälsningen. Och utav kärlek för Gud. Slutligen så får vi tänka på hur gör vi då? Förutom att be den heliga anden att vara med oss i den här resan att försöka vara så heliga. Vilket vi absolut ska göra. Så kan vi också, ett, lyda. Alltså lyd för lydnads skull. Gud har sagt, så därför gör jag. Lita på att han vet bäst och har en tanke med budet. Var inte där heligheten riskeras och be om hjälp när det är svårt. 2. Påminnas. Läs om tiden innan Jesus. Ta till hjärtat som Jesus har gjort. Låt er överväldigas om hur dyrbar er frälsning är. Och jubla om hoppet som finns i honom och endast i honom. Och 3. Var redo. Som en god idrottsperson, leva ut spelet, hoppet. Visualisera ett liv, ett evigt liv med Jesus. Förvänta prövning. Öva på automatiska responser. Fäst blicken på Jesus och hoppet som finns i honom. Och låt er inte distraheras av det. Från det. Håll fast vid rutiner och var öppen för den heliga andens inverkan ofta. Instruktionen är, var helig. Det är inte alltid enkelt, men det är väl värt. Så kan vi avsluta med bön.
Gud, tack att du har sänt din son för att vi ska kunna vara nära dig. Tacka den heliga anden. Tack för den heliga anden som du har sänt för att vara vår hjälpare. Hjälp oss att leva heligt, som du har sagt. I Jesu namn. Amen. Hem till en person i församlingen som hade varit till mig och hade värk i kroppen och upplevde att det var svår smärta. Så hon hörde av sig och sa att men du, jag har läst en sak i Bibeln som har berört mig, sa hon. Jag har läst att om någon får lida eller om någon är sjuk så ska denne kalla till sig de äldste i församlingen och de ska smörja med olja i Herrens namn och be böner. Och deras bön i tro ska rädda den sjuke och Herren ska göra honom frisk.
Det var inledningsorden när vi pratade på telefon och Hope och jag hade förmånen att åka till den här personen och sitta ner. Lyssna inte bara på det som gjorde ont i livet utan också om allt värdefullt som Gud hade gjort. Få höra berättelser, få höra vittnesbörd. Men också då få lägga händerna och be tillsammans över den här personen. Det berör mig varje gång jag får göra det och det berör mig också varje gång i våra gudstjänster när vi ger utrymme för det som är bönens kraft. Det står att deras bön i tro ska rädda den sjuke. Det finns en enorm kraft i bönen. Jag tänker att det är möjligheternas plats. Det är en plats där Gud griper in i våra utmaningar, i våra brister, i våra tillkortakommande, i våra kroppars brister med sina resurser och sina tillgångar. Så vi ska ta den stunden nu här i slutet på vår gudstjänst och be tillsammans. Och jag vet inte var du befinner dig när du tittar på detta. Men jag vill inbjuda dig att vara med i det som är bönens kraft. Har du någonting som du behöver bön för så tänker jag att jag vill att du ska innesluta dig i den bön som jag ska be tillsammans nu. Och Herren ska höra den bönen i tro. Så låt oss be tillsammans. Vi är många som kämpar i församlingen på olika sätt. Några kämpar med cancer. Några kämpar med andra saker i livet. Låt oss tillsammans lyfta vår röst och vår bön till Gud om att få Guds kraft in i vår situation. Det är kraft och det är möjlighet till förvandling och helande. Låt oss be tillsammans. Jesus Kristus, tack för att du är den som kommer till oss. Inte bara när livet är gott, när allt fungerar väl, när solen skiner. Utan du kommer till oss också när vi kämpar med vår hälsa. När vi kämpar med våra olika situationer i livet. Där vi har prövningar, när vi lider och har det svårt. Tack för att du möter oss mitt i det. Med din kraft, med dina resurser. Med ditt ingripande, Herre, precis där vi är. Inget är för trasigt, inget är för sjukt. Utan du kommer, Herre, och rör vid oss. Tack för den kraften som finns i den bönen. Tack för att du genom din ande är närvarande i våra liv. Och nu ber jag för var och en, Herre, som har det svårt i vår gemenskap, i vår församling. Jag ber om ditt helande, din hälsa och din kraft. Tack för att du räcker till. Tack för att din arm inte är för kort och din kraft inte är för liten. Tack för att du räcker till i våra liv. Jag ber också, Herre, för dem som på olika andra sätt kämpar. Jag ber om din ledning i de situationerna. Jag ber om ditt ljus i det mörker som kan uppstå i våra liv. Jag ber om din tröst och trygghet i vår tillvaro när saker och ting blir svårt och utmanande. Men Herre, jag vill också lyfta upp de som gläds och de som firar, de som känner stor förtröstan och tillit just i den här stunden också. Ta emot vår tacksägelse för allt det goda som du ger i överflödet av din skapelse. Jag vill också rikta blicken att vi som kyrka får vara med och be för de som kämpar runt omkring oss. De som är i andra skeden av pandemin. De som har stora begränsningar i sin tillvaro. Tack Jesus för att du är med våra trossyskon och människor runt omkring på vår jord. Vi ber för det särskilt. Vi ber också för de som får lida för sin tro, de som förföljs, de som befinner sig i krig. Omslut dem särskilt, Herre, med din kraft på ett särskilt sätt. Vi ber för dem och vi lyfter upp dem, Herre. Vi ber också för vår stad och för vårt land med de utmaningar som vi har. Både politiskt, vi ber för sjukvård och vi ber för
för den pandemin också som vi är i, Herre. Den som har påverkat vår ekonomi och våra liv på ett särskilt sätt. Tack för att du, Herre, ska komma till oss. Att du har en väg i varje situation. Tack för att vi får bjuda in dig, du som har kraft, Herre. Jag ber så slutligen för vår församling, Herre. Du som har sett oss de här 1,5 åren när vi har varit utspridda på olika sätt. Vi ber, Herre, om att vi ska få samlas framöver. Att vi ska få bli återigen det här fysiska uttrycket av ditt rike. Att vi får vara en liten del av, en liten glimt av det som du gör i den här världen. Kom till oss, ge oss hopp och vägledning, Herre. Vi ber så i Jesu namn. Amen. Jag vill säga ett stort tack till dig som har följt oss den här dagen. Tack för att du har varit med i vår gudstjänst och deltagit. Välkommen tillbaka nästa söndag också. Då kommer Hans Eriksson att predika utifrån Kristi förklaringsdag. Hans har varit här på praktik under våren också. Han pluggar, läser på Teologiska högskolan i Stockholm. Så missa inte det. Det blir en god predikan nästa söndag. Jag vill att du ska få sändas iväg in i din vardagsgudstjänst med en välsignelse ifrån Gud. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsignar dig och bevarar dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och visa dig nåd. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig sin frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Då vill jag avsluta med en sång som handlar om en av de första efterföljarna, Petrus, som hade en väldigt hög bekännelse. Man kan tycka att spendera 3 år med Jesus borde vara full av helighet, men vi fick se hur han misslyckades förneka sin mästare, men fick möjlighet att komma tillbaka och få vara en grundpelare i den första kyrkan. Och det tycker jag ger ett hopp. Vi kan misslyckas. Vi kanske inte alltid når fram, men vi får komma tillbaka och vi får ny kraft av Herren och få vara i hans kärlek. Så. Dagen du kom heter den sången. Dagen du kom var som alla andra. Stranden låg tom, där vi såg dig vandra. Du kom emot oss och du sa att du ville att just jag skulle följa ditt ord. Fastän du sa att jag skulle svika, ville ej jag från din sida vika. Men dagen kom och du fick rätt när du sa att även jag ska förneka honom som bad mig följa. Trots att jag ej höll ord och lögnen fick sitt grepp om mina tankar, får jag ändå vara din. Ja, jag får vara ett Guds barn. Jag följer dig, din plan står fast. Jag tackar dig att du mig förlåter.
tveka att följa dig. Herre, du vet att jag gärna vill vara troget ditt löfte för varje dag. Leva ett liv där jag visar på dig. Sanningens ord ska leva i mig. Herre, jag tackar för löftet du gav, att aldrig svika när jag är svag. Tack att din nåden är ny varje dag. Tack att du älskar mig. Tack att jag är ditt barn. Tack att du älskar mig. Tack att jag är ditt barn. Tack att du älskar mig. Tack att jag är ditt barn. Nu är vi alla ungdomar supertaggade på camp som kommer ske 20-22 augusti. Det är vår upptaktshelg, starten på Open Doors Camp OD. Det kommer bli så bra, men vi skulle behöva lite hjälp. Mm-hmm. Framförallt från er äldre församlingsmedlemmar, så ni kan diska eller laga mat någon gång eller under hela helgen om ni vill. Ni kan få låna ut party eller militärtält eller hjälpa att sätta upp. Ni kan få baka något gott och massa andra saker. Ja, och vi skulle vara så himla tacksamma om vi kunde få hjälp med de här sakerna. Och om det inte är något av de här som passar dig, eller om du inte kan det här datumet 20-22 augusti, så får man jättegärna vara med och be. Mm. Och även om man kan hjälpa till, såklart. Mm. Så vi är så taggade på det här. Hej då!